Under våren så har det blivit väldigt viktigt och väldigt tydligt att totalförsvaret är en väldigt viktig fråga för Sverige. Och jag ser att det gäller ju såväl leveranskedjorna, det gäller försörjningstryggheten i landet och såväl som försvarsförmågan. Och försörjningstrygghet är ju viktigt för att hela landet ska överleva under speciella omständigheter. Och inte minst då den militära delen och det civila försvaret i form av myndigheter för samhällsskydd och beredskap och de delarna som utgår därifrån exempelvis. Näringslivets roll i totalförsvaret är ju väldigt viktig. Minst lika viktig som ju för självklart de statliga delarna och kommunala och landsting. Näringslivet är ju till väldigt stor del, ett så litet land som Sverige, en väldigt integrerad del av totalförsvaret. Och det gäller ju inte minst kring livsmedelsproduktion. Det är ju hela egentligen lantbruksnäringen kring de här delarna, energiförsörjning, kommunikation och inte minst då inom säkerhets- och försvarssektorn. Saab är en naturlig del av totalförsvaret. Vi har ju, sedan vi bildades på 30-talet, bildats utifrån synpunkten att man behöver ha en nationell förmåga och ett svenskt totalförsvar. Och har sedan dess varit en integrerad del av det svenska totalförsvaret. Inte bara det militära försvaret, utan det totala försvaret. När man upplever en vår som vi har gjort här i Sverige och i övriga världen så får man ju också utifrån den inhemska förmågan se hur kan vi på bästa sätt stötta den situation som uppkommit. Det Saab gjorde var att väldigt snabbt ställa om produktionen på Saab Barracuda och bara på en handfull dagar starta upp produktion av skyddsförkläden och skyddsvisir för att försörja landsting i flera delar av Sverige.